vi är en stor anläggning. Vi har två skift. Det passerar cirka 200 bilar per dag. Ja, det blir ju 1000 bilar i veckan nästan. Upplägget som vi har här inne är ju att allting ska vara på sin plats. Vi har grejerna där de ska vara. Ja, det som underlättat vårt arbete är ju att alla slangar kommer från taket. Och vi har fått placera dem i den turordningen som vi vill, framifrån bilen och bakåt. Dammsugare bak i bilen. Och vi tömmer olja i alla bilar. Vi har ju en uppsamlings- eller en tappstation på varje avdelning här inne som går till en, och det är ett utsugningssystem då, som töms i en stor tank. Vi har ju oljebarerna som sitter på väggen. Där knappar ju tekniker bara in arbetsordernumret och vilken mekaniker det är. Sen hämtar ju den mängden olja som finns på arbetsorden så att allting blir rätt i bilen. Så man behöver inte mäta själv. Det blir inte massa spill. Det är fördelen som vi ser. Det som är bra med att de hänger i taket är väl att vi snubblar inte på slangarna. De är inte i vägen. Det skadar inte bilar och skadar inte teknikerna som jobbar här inne. Feedbacken vi har fått från killarna som jobbar är ju att det är smidigt. Det funkar alltid. Det har inte krånglat någonting. First and one of the biggest advantages with Nederman hose reels is the spring torque or the spring function. On all hose reels, we use high tensile springs of the highest quality. A simple test of a high quality reel or a low quality reel is if you can release the ratchet at the end of the hose or not. If it's not possible, then you need to have the possibility to turn the drum. That is one of the reasons why we have two turns left on all springs. The other reason is that we prolong the lifetime cycle of the springs. On the new version of open hose reels, series 888-889, there is an additional advantage, and that is the rotation locking of the arms. That is to secure the position of the arms even if the reels may be used a bit rough. All Nederman hose reels have the same hole pattern, so independently if you install 883, 888, 889, you have the same hole pattern to follow, and of course you have a well-adjusted swiveling wall bracket to use on narrow sites. In order to fulfill the expected lifetime cycle of a Nederman hose reel, we are only working with highest durability of material. Independently, if we are speaking about composite material, stainless steel, steel sheet material, swivel seals, or hoses. In order to achieve best possible functionality for the customer retracting the hose is that we're working with well adjusted springs in combination with ball bearings inside for reduction of internal friction. This gives absolutely the best functionality on the reels. Nederman swivels is designed and produced
by us. All of them is tested before they go out into production or for sale.